Ja, det finns egentligen flera undersökningar som visar egentligen på samma sak. Dels finns det den från Samhällsmedicin som man publicerade i Nerikes Allehanda för inte så länge sedan. Som visar att Vivallaskolan tillhör en av de absolut bästa skolorna vad det gäller att ligga lågt på vad det gäller mobbning och så, och trakasserier. Sen finns det den som heter Sju skolor som jämför de sju högstadieskolorna vi har i Örebro. Alltså från 7 till 9. Och den visar också på samma sak. Just det här med tryggheten i skolan och så. Tittar man på den här sju skolundersökningen så har ju den sträckt sig över 3 år med olika elever då. Den började 2007 och sen nu har vi gjort sista 2010, men den har vi inte fått sammanställningen på än. Men alla år så har vi legat på ungefär samma siffror i förhållande till de andra skolorna. Så att vi är lite bäst i klassen vad det gäller det här med mobbning och vad det gäller det här med hur man trivs i skolan och så. Och det känns ju väldigt bra att få veta det. Sen känns det ju jättebra att kunna sprida det så att man förhoppningsvis kan ändra bilden av Vivalla och Vivallaskolan mer i media och mer i Örebro i stort. Det är klart att det vore roligt om Vivallaskolan blev uppskattad för den skola som det faktiskt är. Som faktiskt skulle kunna göra att fler elever kom till skolan även från andra områden. För jag tror att många skulle må väldigt bra att gå på Vivallaskolan. Tyvärr så är det ju så att Vivalla är förknippat med många negativa saker. Allt ifrån att man tycker att det är en hög kriminalitet här till att det är stökigt eller ja, att det finns en massa olust kring Vivalla, tyvärr. Och det är ett rykte som naturligtvis har byggts upp under lång tid. Det är ju så att det känner ju inte vi igen riktigt här i skolan. Vi har en bra skola, vi har bra personal och vi har elever som vill väldigt mycket. Och det beror på att vi jobbar ju väldigt hårt på Vivallaskolan. Dels med kunskap, med trygghet och sen så jobbar vi med lust. Det är med de tre områdena som vi har i fokus när vi jobbar. Och trygghetsfrågan har varit så aktuell i Vivalla under en så lång tid. Så där tycker jag att vi är duktiga. Och jag tycker också att vi har lyckats bra där. Både med hur vi jobbar som personalgrupp, men också med hur eleverna är mot varandra. Och jag tycker att det är ett väldigt accepterande klimat. Många har olika bakgrund här. Det är inte så noga vad man har för kläder på sig, eller hur man ser ut, eller hur man är och så. Man blir inte trakasserad för det och så. Man har en hög acceptans för varandra. Och man, ja, uppskattar olikheterna. Jag vet på andra skolor då kan det vara så att det är viktigt till och med vilket märke det är på skjortan eller så. Men det ser vi inte på det viset här.